48,5 eller 51,3. En rektangelformad matta har måtten 280 och 350 cm. Beräkna omkretsen i meter. Okej? Så har vi här då, om vi kallar den här 350 cm och 280 cm. Så omkretsen är 2 multiplicerat med basen. Är därmed 2 multiplicerat med höjden. Så är det 2 multiplicerat med 350. Är därmed 2 multiplicerat med 280 cm vi pratar om nu. Så är det 700. Är därmed 560 plus 400. Så har vi 1260 cm. Vill vi omvandla den till meter, så har vi 100 cm är en meter. Så har vi 12,6 meter. Ett annat sätt att göra är man kan omvandla direkt den här till 3,5 meter. Och den här 2,8 meter. Så har jag 2. Basen är 3,5. Och därmed 2 höjden är 2,8. Då pratar vi om meter här nu. Direkt. Så har vi 7. Och därmed 5,6. Då har vi 12,6 meter. Så det beror på vad vi vill ni använda. Och sen B. Frågan B. Arean i kvadratmeter. Så om vi gör area är lika med basen gånger höjden. Så är det basen som är 350 cm. Multiplicerar med höjden som är 280 cm. Så får vi. Kanske kan använda min miniräknare den här gången. Om ni vill använda 350 multiplicerar med 280. 98,000. Så har vi 98,000 kvadratcentimeter. Men vi vet att 100 cm motsvarar en meter. Och sen 100 cm till. Multiplicerar med en meter. Så då har vi den här då är lika med 1. Så har vi 98,000 dividerat med 100,000. Den här blir 100,000. Så har jag 9,8 kvadratmeter. Nej, inte centimeter. Fel. Kvadratmeter. Kvadratmeter. Vad blir det? Så blir det. Eller man kan göra på det här sättet. Basen är 3,5 centimeter. En meter. Inte centimeter. Multiplicera med 2,8. Meter. Så 3,5 multiplicerar med 2,8 meter är 9,8 kvadratmeter.